Indirekta skatter, det är skatter som någon annan än den som betalar skatten bär bördan av. Som till exempel mervärdesskatten eller momsen. Där det är de beskattningsbara personen, företagen, som betalar in skatten till staten. Men det är konsumenterna som ska bära bördan av skatten. Då är det en konsumtionsskatt som syftar till att beskatta det som vi konsumerar. Man har ju flera olika skatter. Vi har inkomstskatter, vi har mervärdesskatter och vi har miljöskatter. Och ett syfte med att ha flera olika skatter är att kunna få in flera skatteintäkter. Men också att kunna rikta in hur skatter ska påverka vad vi gör i samhället. Miljöskatterna är ju tänkt att styra vårt beteende så att vi väljer en mindre skadlig produkt. Och mervärdesskatten är ju tänkt att få in väldigt mycket skatt på många olika transaktioner men lite mindre på alla transaktioner. Någonting som jag tycker är särskilt intressant är olika hållbarhetsfrågor. Hur vi får en mer hållbar beskattning i samhället genom en kombination av olika skattebaser. Men också hur skattesystemen regleras på ett mer rättvist sätt så att man tar hänsyn till var någonstans man beskattar, hur man beskattar, hur komplicerade reglerna är så att man får ett rättssäkert och legitimt system. Och det är ju någonting som innebär att vi måste ta hänsyn till vad som händer både internationellt på EU och nationellt i Sverige.